vi pratar om fotbollslag. Jag vet, men det är så här, jag typ svävar iväg lite och så bara kommer Sidney. Då blir det så här. Ja. Oj. Den är till bomen ju. Nej, vad ska man säga? Det är en sån Hult använder, tror jag. Eller? Hult håller på med den efter träningen. Ja, håller på. Det är någon varm som man får locka, tror jag. Nej, men klatta ut hår ju. Så ni kör man kan få locka, tror jag. Och så tar man sådär fett, och så den varm liksom, och så kör man ut. Och så ja. Håret blir sådär klätt. Ser man så på svenska? Klätt. Klätt. Platt. Ja. Ja, men jag vet inte. Jag tror det att man kan böja den. Alltså böja sitt hår. För jag hade ju en böj på mitt hår. Det var det som var grejen. Så sa de att om jag hade använt en hårfön. Men vi fattade inte vad det betydde riktigt. Nej. Ingen av oss förstod egentligen. Så klart den frågan kom varför det. Va? Ja. Aha. Det sa de inte till oss. Ja, det sa ni. Just det. Det visste jag. Det visste jag ju. Nej. Ja, ja. Det varierar väldigt mycket. Alltså ena dagen, eller ena veckan lyssnar man på den och sen nästa vecka är det den. Alltså man tröttnar ju på varenda låt man lyssnar på egentligen, för man lyssnar för mycket på den. Eller? Vi har den där, vad fan heter den? Älvsborg-låten, den där. Innan vi går ut på uppvärmning, den är fin. Ja, den är bra. Den är bra. Här är du aldrig, aldrig. Här är du alltid ensam. Den tycker jag faktiskt är fin. Den bara med en sjunga lite när man bra. Sitter där. Med, ja, den är bra. Den är verkligen bra faktiskt. Men det är inte sagt min favoritlåt. Nej, det är inte du sitter inte och lyssnar på i bilen liksom och går hem från träning. Och sjunger med. Nej. Jag lyssnar alla på mycket, mycket svenskt. Det kan vara, vad säger man, pop. Vad heter han? Ibland, nej, inte så mycket rap, nej. Vad heter hon vi lyssnar på stan i Borås på samma kväll? Vad fan också. Från Göteborg. Inte Molly Sandén, hon heter som han i Gunterberg var tillsammans med. Vad heter hon? Johan Gunterbergs gamla. Hon var på det här sommarkväll i Borås på var det tolv. Står det still? Hon är i Varberg ibland. Ja, inte för att det hjälper någonting. Får vi söka upp det nu? Nej, jag vet inte. Jag kan alltid namnet annars. Men det spelar ingen roll, så ligger man i Varberg ibland. Ja. Nej, vad lägger man pengar på? Dela mat. Det är inte roligare än så, antar jag. Jag köper inte så mycket kläder. Jag ska hålla mig på med lite aktier och sånt. Är det som jag tänker också lite, eller? Det gör du väl också? Nej, inte också. Nej, du kör. Det får vi inte säga. Nej, här, men bränsle och mat hade jag sagt. Det är inte roligt alls, men det är ju det. Ja, men det kör jag också. Så. Jag har en sådär fotbollsplan liksom. Så där ser man lite old school, vad den är tegnet sådär med små sträckor liksom. Och det är absolut inte Borås Arena, men det var, jag tror det är Borås Ting, der tycker det är roligt att säga att det är Borås Arena. Så det kanske blir jag kör vittar på den liksom, och så kan vi köra lite tribuner och sånt, så blir det Borås Arena. Det får vi se. Du kan inte visa den då? Nej, det går inte. Sitter här. Det sitter fukt upp. Det blir jävligt dåligt. Ja. Vi har här ju. Så, den cykeln är ni med? Ser man på kameran nu? Ja, först det här. Först det här. Sen, den ser man inte nu för byxan här, men det var en jag gjorde med någon kompisar. Och sen de andra, dem är inte riktigt någon tanke faktiskt, så jag vet inte riktigt om mamma hon är nöjd på det sättet att man inte riktigt har tänkt, men det är liksom som jag säger, det är planen att hela benen ska lite sådär runt. Ingen sleeve som sådan, utan mer sådär klätt. Kladd. Ja. Ser man som svenska? Kladd. Ja, kladd. Ja. Kladd. Du sa ju klatt, så du antar att det är kladd. Men det är samma ord. Ja, jag menar det. Ja. Vad man velat jobba med eller vad man... Brandman. Ja. Okej. Okay. Det är bra lön också. Men får bra betalt. Men ja, det vet jag inte. Det har jag hört, men ja. Ja, det är säkert bra. Ja, det men är jävligt bra. Det var inte det första jag tänkte på. Jo. Jag tänkte mer på hjälpa samhället. Ja, jag kunde tänka mig att jobba lite med ekonomi, tror jag, på något sätt. Ja, det var ju... Jag
Det var ju när jag leasade bilen, ja det är ju 3 år sedan nu. Då spelade jag i Varberg. Så det var inte riktigt tanken att det skulle vara en Elfsborgs gul-svart bil. Men det passade rätt bra. Det kanske blev lite konstigt när man åkte in här i början. Då kanske folk tänkte, ja nu har han fixat som bil, bara fan gick hit. Men nej, så var det inte. Så var det inte. Men ja, det blir ju bra. Det var en mer seriös fråga. Började du? Ja. Ja men. Nu blir det ju så att vi alla har haft, oss två i alla fall, och de flesta spelarna har haft Jimmy i all den tid man har varit i Elfsborg liksom. Så det är ju en jätteklar spelidé och man vet exakt vad man ska göra, så på det sättet där man blir mer liksom, kan man säga, vuxen spelare, lite mer bevisst om vad man måste göra för att vinna en fotbollsmatch, skulle jag säga, på något sätt. De där små grejerna liksom. Exakt, det är väldigt mycket så här små grejer man har lärt sig på den här korta tiden jag har varit där, eller ja, lite över ett halvår jag har väl varit här nu, men typ. Alltså såhär, när vi snackar om det här med klicka bara, alltså när bollen skjuts så ska man direkt vara redo på returen istället för att kolla och sen gå. Alltså sådana här små grejer. Och sådana små grejer gör mer än vad man tror. Det känner man ju nu på träningarna och på matcherna med. Och annars är det mycket, positionering har det varit mycket för mig. Det blir lite annorlunda med en fyrbackslinje med som högerbacken. Som jag spelade innan var det wingback, så det blir lite skillnad. Så ja, jag har anpassat mig lite till den positionen och såklart man tagit olika kliv i sig själv då. Ja, det har vi pratat mycket om nu. Det blev ju, ja men det har jag väl sagt, men det var de porträttbilderna där från Discovery man gör i februari någonstans innan säsongen börjar. Nu var det bäst! Last one, Jeppe! We're from this one. Like you. Jeppe did this one. Yeah. I do this. Og så den sidste der, skal man så gøre nogle ting, hvor det ikke bare er det der, hvor man står og ser arg ud, som alle gør. Og det tykte jeg altid var lidt tråkigt, så der, at alle fodboldspillere altid, så måste man være arg og se så der, som om man er nogle jævla køn, ligesom. Eller sådan. Ja. Så jeg tænkte bare, skøjer lidt med det, og jeg er jo ikke sådan, jamen, jeg er lidt lun, kanskje, jeg er lidt mere så der, smiler lidt og lidt glort. Og så jeg tænkte bare, at gøre det, men tænkte ikke mere end så. Og så tror jeg, det første målet, jeg gør i sæsonen mod Halmstad hjemme, hvor jeg tror det er Hult der, eller jeg tror det er Hult der minder mig om det, eller Lagerbielke. Hvilken match var det så? Halmstad hjemme. Der gjorde jeg mit første mål for sæsonen. Så der det, vi endte på om det, men så bliver det så der. Okay, vi gjorde det. Og så gjorde vi det, og så sen har det bare holdt på nu. Og nu så jeg Gustav gjorde det for landslaget også, så det er lidt mægtigt jo. Det er worldwide nu. Boen. Jeg gjorde ikke det. Første gangen da. Det var sista gången med. Nej, men så det var inte tänkt att bli någon stor grej, men det blev det från ingenstans liksom. Känns det lite som. Det är roligt faktiskt. Ja. Den är lite rolig. Än att bara springa och ta sig trän som gäller all kanske. Ta ett gult kort. Fast det är den bästa. Ja. Egentligen. Jag är inte bra på någon annan sport. Jag har försökt med lite handboll när jag var liten och bordtennis, vet du det? Bordtennis. Men jeg har inte varit bra på någonting annat än fotboll faktiskt, så du är ändå pingis, det är ändå. Ja, men jag vill. Jag har spelat innebandy och innebandy fotboll. Ja, det är det. Det är det. Det är en svår fråga faktiskt. Här har det blivit att jag bara spelat ytterback. Men jag hade velat testa mittfältare. Alltså jag har ju spelat det förra året och det tyckte jag var väldigt roligt. Så ja, någon träning hade jag velat spela mittfältare. Så fått se hur man var här. Man kanske är grym här, har ingen aning. Ja. Nej, det blir nog bäst som mittback tror jag. Det är det som är värvad som och jag tror det är där jag kan bli bäst. Jag skulle nästan säga publiken faktiskt. Jag tycker det är jätteroligt på Borås Arena först och främst med våra egna supporter, men också när man åker runt på de andra arenor där de flesta arenor i alla fall jättebra stämning och inramning och tifos innan match och allt sånt. Det har varit jättekul tycker jag. Vad står? Nej, jag tror inte du kan ha varit högerback. Tror du inte?
Han pittar och springer. Ja, men du ska försvara mig ibland. Ja, nej. Jag tror det har varit okej ändå. Jag tror faktiskt. Men det är jävligt annorlunda. Jag skulle se det som mest vittrig. Gå in. Ja, vi kan in och så skit. Det är också Peter att springa bara. Ja. Vi är lite samma spelare på något sätt. Ja, men det är vi faktiskt. Men ska se på träningarna när vi knuffar med varandra och vi spelar med varandra. Borde filma lite mer på oss. Det är alltid, vi möter alltid varandra på träningen. Där. Så det spelar ingen roll om det är vem där du är eller vänster. Det blir samma sak. Jag kan vara vänsterriktare och du är högback. Absolut. Ja. Jag hade nog sagt Real Madrid. Det är tråkigt svar, men det är de bästa. Det jag tycker det är den största klubben i hela världen. Ja, så säger jag Barcelona, för det är dem. Ja, men det var dem jag men hejade på när jag var lite. Det är det jag tänker liksom. Mm. Så det skulle vara mäktigt ju. Men alltså. Jag tänkte säga Ajax först faktiskt, men sen tänkte jag. Ajax, de går inte bra nu, men det är ju ett häftigt lag. Jo. Holland, Amsterdam. Du får välja vilket lag. Ja, jag vet, därför håller jag Real Madrid, men jag menar. Om man ska vara lite mer realistisk, alltså. Alltså, City skulle vara roligt också. Med Guardiola. Vad heter de? Manchester City. Jaha. Heter de. Ja, det är klart. Det skulle man vilja testa. Jag hade hellre valt PSG då. Nej. Jo, okej, okay, ja. Spelat med Verratti. Ja. Sen har jag lämnat, men ja. Mm. Ja, det kunde säga lite växtspel med Verratti. Mm, det hade varit jävligt. Både och på något sätt. För jag gillar det ju, och det, alltså, det är ju, man får en bra känsla, och det är nice när de hejar på en liksom, och man får bra energi. Men samma sätt, ibland så kommer man på uppvärmningen också. Och då blir det för mig lite så där, om det som det är någon jinx på matchen, der kommer efter. Og man redan på uppvärmningen sjunger, at man er on fire liksom, og så kommer matchen, og så er man bare iskald. Iskald. Så bliver det lite så der. Ja, jeg fatter det. Så fatter du. Mm. Så om man har gjort mål, så skulle det være snyggt, eller nice. Men innan matchen der, både och skulle jag säga. Så inte som med Frick då när han blir inbytt. Då sjunger de med Frick. Ja, det är jävligt. Det är ju coolt. Det är roligt. Men du har inte velat ha det då? Det är också. Det är lite annorlunda. Ja, det är liksom on fire. Då är det. Ja, exakt. Andra, där också har, andra lag har ju också den där on fire. Mm, ja, det är sant. Det är sant. Men nej, det är ju nice. Det är det. Ja, det är jag. Jag känner till det. Det har vi faktiskt snackat ganska mycket om nu senast i omklädningsrummet. Det har vi ändå gjort. På frukosten och så. Kollat igenom lite. Det är, ja, den är rätt rolig faktiskt ibland. Men det, jag följer inte, jag kollar inte så noga, men ibland så visar någon i laget någonting eller så. Den är, ja, men det är roligt. Vad är det för fråga? Så skulle man inte. Jag hade sagt typ Boateng. Men om Hult han är där, så skulle jag säga Frick ju, för det går bra ihop. Eller? Varför det? Ja, men de ju, hänger ju ihop liksom. Du menar att de är samma människa typ? Ja. Jag skulle tänka vara med båda liksom. Frick passar nog ganska mycket. Han har ju passat i allt. Ja, det spelar ingen roll. Frick, han tillfassar sig va? Ja. Nej, men jag hade nog sagt Boa. Jag hade sagt Boa. Han är typ haft det väl? Eller något sånt. Jag vet inte. Ja, jag hade sagt Boa. Men du... Jag har pratat danska ibland ju här med min danska lagkamrat här i Elfsborg. Mm. Har du hört något roligt? Jag har inte hört något roligt. Alltså, inget så att oj, det här var roligt. Alltså mer typ, vad fan säger han? Ja. Det blir lite så typ. Men alltså, så är det är inget jag kommer på. Nej, nu ska jag inte. Jo, men det är lite svåra ord sådär. Alltså, var det kanske är annorlunda på dansk. Alltså. Det är mycket små ord som är så här. Ja. De låter så konstigt jämfört med svenska ordet. Det blir så här. Ja. Typ spis. Mm. Inte för att det är världens konstigaste ord, men lite speciellt. Nej, det var ingen bra, det var ingen bra exempel. Jag kan inte säga ett ord sådär. Jag kommer inte på något just nu. Det blir mitt där. Hela sammanhängen liksom, det blir konstigt ibland på danska. Har du något på svenska då, som är konstigt, tycker du? Nej, men alltså, danska språket är mer konstigt än svenska, nu när man lär sig svenska, skulle jag säga. Också hur man räknar, liksom, det har du hört, liksom, när man säger. Alltså, 20, det är 20, 80, det är 80. Och sen det blir helt konstigt på danska. Det fattar man ju nu när man har lärt sig andra liksom. Så jag skulle faktiskt säga att svenska är mer så där. Makes sense. Ja. Alltså Jalal hade ju dödat det som kom. Det kom något djur eller människa. Han har bara dödat det. Det spelar ingen roll. Han har ju dödat det till slut, tror jag. Han var så jävla, han har blivit hungrig. Och sen Shagubi. Nej, jag vet inte. Ja, Jalal är bra. Den är riktigt bra. Jag måste ta Jalal. Men då får jag ta någon annan då. Tänk bara sova, du vet. Jag har lärt bredvid dig. Du sover som sten. Ja, men man ska vara bekväm med människor. Alltså så här, man ska inte vara rädd för någonting.
då kan man inte ta typ, jag tänkte säga Hult, för han kan vara rolig, han kanske kommer på påhittiga grejer. Men han är lite för liten. Jag hade tagit Bahari. Bahari hade jag tagit. Det är en bra väg. Han är nästan, han är fan starkare än Gellar. Nej. Jo, det är han. Nej. Jo, jag hade tagit Bahari. Det hade jag gjort. De är inte fel, men de överdrev antagligen. Jag... Du drar i solen också. Ja, oh, Boman hade ju inte kunnat hänga med. Fan, bränt igen sig. Han får vara i skuggan hela dagarna. Du hade bara fått stå och skydda mot solen. Det var ett skittråkigt. Jag har inte sett det riktigt så, men... jo, jag hade behövt solfaktor kan jag säga. Men nej, de överdrev tror jag. Jag har inte sett den så noga. Men så får kolla på det klippet sen.